Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, välkommen till presskonferensen efter Luleå och Växjö. Vi börjar med gästerna. Sam Hallam, hur ser du tillbaka på kvällens match? Vi har varit ganska tröga hela veckan. Tyckte ändå första perioden var okej i spelet utan puck. Det är stabilt, vi släpper inte till så mycket, men vi hotar inte speciellt mycket heller i spelet med puck. Sen åker vi på en femma och Luleå ett mål, men övrigt tycker jag vi gör det väldigt bra. Så vi är ganska komfortabla med matchbilden. Och komfortabla är ordet som vi ser ut att vara i andra perioden, för vi är otroligt bekväma. Vi skyddar inte pucken med kroppen, vi går inte in och attackerar pucken med kroppen och kommer undan den perioden med bara ett mål. Så tycker jag vi faktiskt i tredje kommer upp i nivå i kampen både med puck och utan puck och driver på. Det är klart det känns surt att förlora en match när vi skapar de lägena vi gör, även när det står 2-2. Så det är väldigt svårt att förstå domarnivån överhuvudtaget idag. Jag tycker att vi förlorar inte på grund av domarna, men det är en jäkligt märklig bedömning på båda hållen. Det är utvisningar som inte ska vara utvisningar. Jag bara kollar på den situationen som leder upp till Luleås 3-2-mål. Att Luleå har varit i vår zon i 30 sekunder på hela perioden man hittar den. Och det enda man hittar på Luleå är en puck-out som är oflyt. Alltså, så där. Det är otroligt konstigt överlag idag tycker jag. Och konstigt bemötande också i attityden. Så jag skickar en liten offentlig passning att fan, var bättre. Någon som har en fråga till Sam? Henrik Stid, hur ser du tillbaks på kvällens match? Jag håller med Sam om matchbilden i första perioden. Tycker tycker vi gör en helt okej första perioden. Får en bra start på matchen. Full powerplay, ett långt powerplay gör. Tar väl inte riktigt tillvara på det som vi vill kanske. Gör 1-0 där då. Men sen i andra perioden så då tycker jag vi, ja, om vi bara var 30 sekunder i zon i tredje perioden, så vet jag inte om Växjö var 30 sekunder ens i våran zon. Men det är en bra period och vi borde kanske ha gjort något mer mål där. Sen vet vi att Växjö är ett otroligt skickligt lag och man får inte ge dem någonting. När vi går ut i tredje perioden så när de gör 2-1 mål så tycker vi att vi blir lite, kanske på grund av de förluster vi har dragit på oss här, att vi blir lite små och lite försiktiga. Vi spelar inte det försvarsspelet vi vill spela och Växjö är inte sen att ta vara på det. Så sen får vi den där puckout och så blir det 2-2. Jag tycker att vi vinner klart rättvist om man ser på 60 minuter. Men om jag ska summera matchen sista 4-5 minuter så ska vi nog också vara glada att inte Växjö avgjorde matchen där. För då var vi riktigt små i vår egen zon och de skapade mycket lägen. Men som jag sa, på 60 minuter tycker jag vi vinner rättvist. Vi skulle ha stängt den här matchen tidigare. Och kul att få avgöra slutet. Frågor till Henrik? Tack.